Tagning två. Det vart grymt oskarp första inspelningen, så får vi köra den igen då. Mm, så är det. Så nu slipper ni öppning och sånt shit. Blair's Sweet Death Sauce with Mango. Nu är det den testan här. Den här har jag inte testat förut, förutom nyss då. Jag har beställt lite såser som kom häromdagen, så att nu kommer det dyka upp en film med räcka med ungefär. Hoppas jag. Den här innehåller vinäger, corn syrup, vad det nu var, någonting, sirap, honung, mango, passionsfrukt, habanero, morötter, tomat, vad fan heter det på svenska? Puré. Lök, vitlök och en massa kryddor och grejer. Ja. Varför vänta? Vi kör. Spon av då. Hej på er. Nej. Väldigt fryg. Mycket stora chans. Hur god som helst. Söt. Smakar chili mango. Passionsfrukt. Ja, den är grymt god. Det här är lätt bland den godaste sås jag har testat. Inte speciellt stark. Jag skulle tippa, fan svårt att prata. Tippa någonstans mellan 5 och 25 000 skogar. Så lite, lite varm i munnen bara. Jag har ju nästan inte käkat någon såsar i sommar, så att min tolerans har gått ner en aning, har jag märkt. Den kommer nog tillbaka. Den här passar nog till allt som det går helt svårt på. Jag ska se vad de har tips om här. Kyckling, fisk, pizza som dipsås, burritos, ostburgare, or anything you desire. Ja, den här är grym alltså. Jävligt god. Cayennepeppar i den också. Svartpeppar. Mm. Blair gör ju en jävla massa såser. Det här är den godaste, men jag. Men det är långt, långt ifrån den starkaste. Jag har inte fått tag på Ultra Death. Men jag ska jävla mig få tag på den. Det är ju den värsta de har. Jag ska hitta den. Den har alltid varit slutsålt. Överallt jag har sett den. Ja. Jag har som sagt några såser till i det här. Så det blir några framöver. Då var det såstorka i sommar, så det blir någonting nästan. Ja, nej, men en vecka ska jag försöka komma i alla fall. Så det är så. Det kanske kommer någonting annat än chilis. Kan du göra. Blandat. Man vet aldrig. Hey, buddy.